Gissa var jag är någonstans. Där har ni en ledtråd. Och där en annan. Om någon gissar där man är inne sig om en Karlskrona så har ni rätt. Tjena! Välkomna till dagens video. John här, vi är nu på Marinmuseet och här har vi en god vän, Jove. Och vi ska nu guida runt lite och se lite vad de har för dåliga grejer här, så häng med! Man vill inte bli träffad av dem där. Den är inte att leka med. Mind your own business. Nu fick jag till det. Det är skönt att se intresse ur alla åldersgrupper. Det bästa sättet att tuffa till det. Där fick du till det, Jove. Där fick du till det. Så här har vi exempel på gamla 1600-1700-tals så det var inte dagens moderna grejer. Nej, inte riktigt. Och det här har det här. Ja, någonting som kommer att hemsöka ens drömmar. Ja, och sen så fick man ju också såna här lite roliga buttons som man får också. Vad säger du om det, Jonathan? Det är ganska bra. Ja, det här var ju faktiskt en väldigt intressant design. Man har propellen på undersidan, det känns lite... Föregångaren till de små ångfartygen. Mina damer och herrar, här har vi den första modellen av ett vindkraftverk på hjul. Denna skulle man ju definitivt ha haft som en RC-modell. Mm. Det hade ju faktiskt varit riktigt fräckt. Inte Vasa. Man vill ju ta med sina misslyckanden. Nej, och Vasa var ju verkligen kapitalt. En block och talja från exempelvis 1600-talet och här. Nu ska vi se hur vad man kan dra. Vi börjar med att byta någon talja. Nu ska vi se här. Den är tung. Den är tung till den lilla graven nu. Nu ska vi se. Det är tungt. Man kan behöva slå jättehårt på den. Tunnel. Ledsen för alla tyskar som eventuellt kollar att jag slaktar ju tyska. Och John är hypad. Nu går vi neråt. Som ni känner så, ni kan inte känna det, men det börjar bli ganska kallt. Och det här nere, wow. Det är så här det ser ut i vattnet i Karlskrona. Mossigt, dött och ingen fisk. Av rakdelar. Ja. Rakdelar i massor. Ja. Och här har vi... Här är Jonne fullt hypad. Nere i mörkret. Och kylan. Ja! Och kylan. Skeppet Bygden som ligger sänkt här har vi... Ja. Sänkt. Ja, vi sänkt. Ett stort fartyg som vi bara... Nej, det här är inte bra. Ja, vi kände det att vi skickade henne till botten och blev ett misslyckande. Så det får... Wow! Här är förmodligen en stål, här är en av de pelarna. Och nej, ganska alltså, mycket, och här är såna här havstuppaner, och musslor. Mycket havstuppaner, musslor här liksom. Jag skulle nog inte gissa att det där är pelare till Marinmuseet. Jag tror att det där är nog delar från ett skepp som ligger här. Och det är så här det ser ut när de dokumenterar, kollar på bakdelarna. Alltså det hade varit kul att vara med och kollat på någonting sånt här. Va? En åra. Kolla! Där ligger ju en åra. Där. Mm. Häftigt! Det var lite som man har lyckats få upp.
Jag vet. Hej. Det där. Det här var ju faktiskt inte så dumt ändå. Jag har faktiskt sett fisk här. Jag har faktiskt gjort det några gånger när jag varit här. Har jag faktiskt lyckats se fisk. Men, ni vet, havsen i Östersjön mår ju inte bra. Oj, jag tror inte att den ligger, att det där är från 1400-talet. Nej, det är nog från museet. Det är nog 1900-talet det, ska vi se. Och här är väl lite porslin man har hittat. Eller? Under vattnet. Och så här kan det se ut under vattnet. Så här kan det bli. Wow! Den var inte ny. Vänta, där ligger den. Ser ni, där ligger en kedja. Ja. Jag tror det är en kedja där. Och så här, det här är ett försvar man använde väldigt mycket förr i tiden. Då hade man som stor stolpe under vattnet, så när båtarna kom in, då fick de en otrolig överraskning under vattnet. Det blev... spetsar egentligen. Och de här försvaren, du kunde ofta inte för att ni frågar mig. Du brukar ofta inte kunna se dem, utan ska behöva titta upp dem. Och nu sticker vi upp. Och CSGO och alla de där. Känner er underlägsna, här har vi grejer från förr. Detta är, om man nu ska hålla på och skjuta och grejer, så då ska man åtminstone göra det med stil. Och Jonne, alla typ 1600-talet, och sitter här med några nyaste leksakerna som man har fått. Typ en granatkastare, typ den lilla prylen där, man hade inte velat få den i huvudet. Och den där multikanonspryl-thing-saken som... Jag har ingen aning vad man egentligen gör med den, och... Man skjuter splitter förmodligen. Och ett ambushed watcher, something or other, jag har ingen aning, men den är rätt kraftfull nog. Här så har vi några olika typer av gevär man hade. Så här har vi, så de här hade man ju då dels svärd på, och så kunde du skjuta... Bajonett. Ja, bajonett. Så du kunde då spetsa dina fiender om du kom nära dem, och du kunde också, ja... Och så här, och här så har vi ett militärområdet. Kolla alla kanoner. Ja, det här du lagade då. De som du inte använder. Och här borta har vi någonting. Nu börjar det likna grejer som jag skulle ha använt här. Nu börjar vi verkligen komma. Hej, en liten babykanon. Två till och med. Och den stora. Big Papa. Big Papa, bara för här har vi Jove. Kom du ihåg de där fartygen som vi kollade på förut? Ja. Yeah. På 1600-talet. Ja. Yeah. Det är så stora de kanonerna är. Wow. Inte dåligt. Inte dåligt. Det är seriösa små grejer. Och här verkar vi ha typ någon liten mortar eller någonting. Det, här det har vi några av utrustning. Här har vi några av vad befälhavarna kunde ha. Det är hallen för galjonsfigurerna. Och om man lyssnar. Eko. Ekar rätt så bra, eller vad säger du? Ja, ganska mycket. Ja. Och det var sådär bort till vi började. Ja. Där ute började vi där den snubben står. Och nu fortsätter vi in genom dörren. Och nu blir det mer 1900-tal. Här var det... Militären. Här var det grejer. Och inte mycket folk att... Wow! Bara kolla in! Det är så här de ska ut på 1900-talet. Den är egentligen inte så stor. Man ser ju bara på honom. Vi tar en liten paus här nu. Vi hittade ett trevligt fönster där vi kan glo ut ur. Så vi tror att satt oss här nu. Vi får ta 5 minuter och vila. Mm. Vad säger du? Mm. Jag har gått runt rätt så mycket. Ja. Jo, han är riktigt trött. Jag vet inte vad du säger, men jag har märkt att vi har fått några intressanta blickar från folk. Man har märkt att vi har suttit och snackat in i kameran, bara så här. Mm. Jag spelar in med telefonen. Man snackar med mobilen. Ja, man snackar med mobilen. Det är inte alla som gör det. Det brukar inte alla sitta och snacka med sin mobil när de går på museum. Eller? De tänker på att folk ska... Socialisera. Ja. Ja, men vi socialiserar också. YouTube, socialt. Mm. Ja, men då är det väl så att vi ses utanför så... Ja,